Dala-järn är vi på idag. Vädret verkar vara med oss. Vi kom hit vid typ 10 igår kväll. Så vi bara slängde ut det på matta, hänkade av släpet och stack till husvagnen. Så vi har lagt på slicksen nu på morgonen. Micke står i kön och ska köa. Här så är vi bara ett led. Så det kommer vara långa köer. Så vi har skickat ner Micke för att köa. Körningen börjar inte förrän 20 minuter. Eller en kvart. Så det kommer ta lite tid. Men vi har varmkört bilen och drivlinan. Jag tänker att idag kommer jag gå ut på lilla mappen och ge fullt på den och se vad tiden blir och om jag behöver bromsa eller lite så. Spännande när det inte är, alltså det är ju inte preppad bana. Nej, det är inte preppad bana idag så jag tror inte att jag kommer få upp den farten som jag fick igår. Men vi får se. Det är ju som när vi testkörde lite, antagligen samma. Nu kommer ju några bilar köra innan så då kommer det lägga skum och det kommer bli varmt i backen. Ja, vi kämpar på. Spännande. Yes, vi satt ju... Bättre nu, inte lika nervös som igår. Nej, idag är det lite lugnare. Vi får se. Än så länge är det kul i alla fall. Ja, då åker man Ford motor, exakt. Jag tror det var 3 liter. Nej, jag tror det var större. Ja. Riktigt i vägen som det var liksom, det var ingen riktigt bra. Det var inget bra. Vad är sättet på det? Det är en Toyota-motor. Han har trimmat sin BMW med en Toyota-motor. Fantastiskt trimmat. Som är en dålig elektriker. Jag ska med som människa, men just med tävlings... Ja, så kallat fail stage. Två stycken väldigt lika alltså biltyper. Båda är ju i princip Pro Touring-bilar från sina tider. Snabbast hittills, bästa teamen ska jag säga. Inför, eller Pro Touring. Och så har vi Lukas Ojalainen till höger. Till höger då, Kim Åkesson. Opel Kadett. Nej, vad blev det? Nej, det är en Manta. Ja, 19, 150 km i timmen. Det var ju ändå ganska bra, eller? Aha. Det var ju bättre än igår. En av. Det är ju verkligen ingen stor bil. Och sen har ju den en egenskap att det... Ja, om vi får revidera lite grann på det där sen. Jag tror att det är... Vi firar. Eller firar. Körde en repa. Var ute ganska tidigt. Det var nog inte mer än 10-15 bil innan oss. Lägsta mappen körde vi. För att safea med hastigheten. Så vi körde en 719. 150 blås. Så jag tror vi känner oss nöjda där. Trodde inte att det skulle vara att vi skulle få den tiden på den mappen faktiskt. Men det var bra bett och... Ja, allt kändes bra. Så vi tänkte... Bättre går nog inte att åka... Nej, jag tror inte heller det. Det är ju uppreppat som sagt. Men det var ändå bra fäste i starten. Så jag tror att
Vi kommer nöja oss här för dagen och slänga på, så vi är redo. Vid 16:00 släpper de checkpointsen. Tydligen så är sträckan idag för jävligt. Ja, men riktigt helvete. Vi snackade med några igår, det skulle väl ta 4 timmar eller någonting. Det tog väl 12 timmar för dem att köra. Det är skitvägar hela vägen. Så vi känner att vi vill bara kunna rulla direkt. Så nu ska vi njuta av dagen och kolla på alla andra bilar. Och så ska vi packa upp så vi bara kan sticka sen. Och Erik då? Erik körde 7.4 eller vad? Jag vet inte faktiskt. Jag tror han körde 7.4, men han har mycket högre hastighet i slutet. Men det spinner fan, han har ju vanliga R-mackor liksom. Men det är bra att få R-mackor på opreppat. Ja. Vart är han? Han sitter i bilen inte va? Nej. Han sitter i den bilen. Han hjälper dem att mappa lite grann. Ja, det är ju perfekt med en sån grabb. Han kan ju inte låta bli, vet du. Så ja, vi är jättenöjda. Sen hoppas vi bara att vi inte har strul med gasspelet på vägen upp till Sundsvall. Ställer ju upp den toleransen på hur mycket du får diffa till 40% istället för 20 som vi hade innan. Egentligen skulle den vara på typ 5 eller någonting. Så vi har tämt lite på de gränserna. Men vi åker ju inte i rallyfart när vi kör transportsträckor. Det går inte idag. Nej, dock. Nej. Så, pukelpist på vägen upp. ja. Vad säger man i sjösköterska? En sån här wheel. Wheelar. Så vi väntar på att mattiden ska göra lite mat till oss och sen så... Jag vet inte dagens matsedel. Det ska ni få se sen. Hamburgare. Det blir bra. Ja, får det mat, grabbar! Har du ryggproblem? Tycker det borde ju inte få av den stolen. Ja, men man får det. Erik sa att han får ont av den stolen. Asså? Han ljuger ju också mycket. Du får inte köra då? Nej, jag får inte köra. Det är Erik det. Jag kör. Jag är co-driver bara. Du... Han pratar musik. Ja, just det. Dunkar och dumt. Jaha, Matte, hur går det? En jävla piss. Pedalen alltså. Det är något jävla glapp är det. Jag blir vansinnig på det. Ja, men det kan funka så här 4 timmar. Sen när man stänger av den och startar den så funkar det inte. Ja. Nu har vi kört i 3 timmar. Det har funkat. Sen stannar vi och käkade och nu har det ballat ut 3 gånger. Sen pillar vi till lite så funkar det. Jag får haka oss runt, men jag kommer inte köra med det här med sen. Jag kommer byta. Ska du inte köra SG? Jo, men jag kommer inte köra det här styrsystemet. Jag kommer byta. Hejdå. Hade ni en humla här? Vad gör ni för något? Plocka ut en humla. Vilka problem vi har här. Det är ju jävligt mycket meckande på det här. Humlor och sånt. Vill vi rulla? Japp. Varsågod. Okej. Ska vi flytta oss? Dagens checkpoint, vi åker vidare. Vi har 2 timmar kvar. Okej, heja. Aloha! Tankning nummer, vad är det? 2 för dagen. Eller 3.
Vad sa du för något? Rankning nummer 2 för dagen, eller vad är det? Marie, Ja, kan du hämta en monster till mig? det kan jag. Tack. Är du trött, lille punken? Ja! Ja. Nej, fan. Fan, vi skulle ha för oss en skoterförråd. Åh, Pappa är inte trött. Fy fan vad kallt det är alltså. vad är det? Fan vad det blåste här. Ta kort, ta kort. Fy fan säger jag. Nu blir det firma och fick inte reda på slanten. Det går inte att ta den firman. Det finns inga pengar på. Nej. Det är inte firman, det är bara att tömma på. Konka pisset sen bara. Finns betyg på resan? Det går kanon än så länge. Kanon. Ja, ja. Snart framme. Det var kallt här uppe. Så in i helvete. Smäll på den nu då. Smäll på nu! Gott idag också. Ja, vad gör Erik då? Varmkör. Spelar på datorn. Och ska jag berätta vad Matte gör för något? Ja, det kan du göra. Nu ska du få höra. Han håller på att sätta bilen. Varför gör man det på ett sånt här event? Ja, det vet jag faktiskt inte. Jag tyckte den var skitig. Show and shine. Ja, nej, men sen var det var ju grusverk hit så att... Ja, det var ju riktigt lärigt. Ja, det var en pissig väg så att då vill man väl spola av allting så att man... Skulle Erik ha sin? Det är inte lika viktigt. Nej. Nu är vattnet snart slut. Ja. Är man inte snabbast på banan så får man ha snyggast bil. Eller renast bil i alla fall. Men det har jag inte, för de har fan högtryck. Vi är uppe i Sundsvall nu. Vägen hit var väl sådär. Sista kilometern var katastrof. Grusväg, guppigt. Mitt i natten. Jag tror vi när jag kom hit, 1:30 kanske. Så nu har vi spårat av bilen. Jag fick en varning igår, det har vi inte sagt. Nej. Här. Jag körde ju som sagt 173 och 7,01 sekunder på första repan. För snabbt. Jag trodde att du har 3 chanser på dig, eller 3 gånger innan du får en varning. Men det har man inte tydligen, för detta var grov överträdelse. Hade jag kört i 170 så hade det bara varit en mild varning. Så nu har jag en varning, kör snabbare än 165 nu så blir jag diskad. Plus att jag fick 60 sekunders pålägg. Så nu är man ju liksom, nu finns det inte en chans att ta igen någonting. Men vi kör ändå och vi körde ju 7:19 igår på Dalajärna. Det var en bra tid för att köra med lilla mappen. Men det vi måste hålla koll på är hastigheten liksom. Vi har lagt in en fartspärr i sprutet men jag litar inte 100% på det. Så jag sticker i starten och sen så håller jag koll och sen släpper jag av. Så det är så vi får jobba. För vi vill inte köra för snabbt och bli diskade. Nej. Men om man kollar utöver de här 60 sekunderna tillägg så ligger jag typ på efter varje dag så ligger jag typ plats 8 av 20. Både i Mantorp och i Dalajärna. Så det är ändå helt okej för första gången man kör. Vi kan låtsas att du fortfarande är med fast du inte är med. Jag är ju med, men istället för att kolla på totalen så kommer jag kolla på varje dag istället för att se. Så typ mitten. Och det skulle jag säga, det är jag väldigt nöjd med tanke på att det är första gången jag kör. Ja. Lite sådär, de borde kommit fram direkt typ och sagt det, kan jag tycka. Men så är reglerna. Ja, det finns ju regler som måste följas. Annars hade alla kört för snabbt. Ja, för det jag hade fått till mig var för att du har 3 gånger och sen så får du tillägg. Så det är ganska surt. Så nu måste jag hålla tillbaka. Så jag har ju inte... Får ju verkligen inte köra för snabbt för då blir vi ju diskade liksom. Då är det bara att köra mer överhuvudtaget, ja. Nej. Vi ska åka och torka av bilen bara. Jag tror Micke får köra lite här för nu har vi ju tvättat bilen så jag vill att bromsarna ska vara torra. Ja, så han får köra bort och vända lite. Det låter
bra. Så är det dags för förmöte om en halvtimme typ. Och det här avsnittet kommer bli en 2 dagar. Ja, vi kör 2 dagars nu. Det är så jävla dålig täckning här uppe också så vi kommer inte få ut den då. Och efter denna dagen så är det transportdag då. Så då har vi en dag fri. Så det är väl troligen då vi lägger ut klippet. Vi får se lite. Och vi får se vad vi gör, om det är mycket checkpoints och sånt. Men planen är väl att vi rullar härifrån idag när det stänger. Och idag är det kvällskörning blir det väl typ, eller kvällskörning. Vi börjar köra vid klockan 13 och kör till 20. Så checkpointsen kommer nog komma ut vid klockan 18 och då vill vi nog vara påkopplade förhoppningsvis och kunna rulla. För vi är väldigt långt upp nu. Kul då. Kör vi. Yes. Håller på. Matte gör... Men helvete vad kallt det var. Aha. Osso! Vad ska du också göra? Nej, inte mycket för 80 mil. Det var inte så mycket. Det är faktiskt bra. Ja, lite snabbservice. Ja. Trycker den upp vatten i expansionskärlet något eller det har varit okej? Jag har inte kollat, men jag tror det är rätt okej. Ja. Underbart. Bör vara. Vi ska åka. Det finns inget att säga här. Tagga till 1000 bara. Det är race mode nu. Erik Karlsson höger. BMW E92 med en Toyota motor. Jag tycker det är som att han har bra tjong i bitarna. Ja. Hur kändes det? Jag vet inte. Vet du vad du körde då? Det gick så in i helvete! Vad nice! Yes! Det gick jättebra! Woo! Äntligen! Kände du inte det? Nej, det är så sjukt nu för varje gång. Och sen iväg. Det är alldeles för lite effekt iväg. Men jag känner inte att han går i målen. Jag vet, det var det jag tänkte. Du körde så jävla snabbt. Ja, men jag sa det här. Det måste vara det. Men du har ligger jättebra i fart här, 180
MP4. Ja, Forsbergen funkar extremt bra. Snyggt! Du kände det? Ja. Yeah! Okej, så att, ja, det är nice. Jättebra! Det är skitbra! 6,78. Alltså, 58 km/h. ni får bara köra en repa per bana. Hej, hej. Det gick ju bra det här. Ja, det gick förvånansvärt bra faktiskt. Jävligt bra. Men det trodde jag inte. Jag trodde att jag körde alldeles för snabbt idag. Så jag satt och svor när jag passerade mållinjen. För jag börjar alltid på högsta mappen. Bara, jag vet inte varför. För att jag vill att det verkligen ska släppa. Och sen så körde jag fram i stagen. Och då, jag kom fram fort till stagen. Så han gick ut och bara typ ta det lugnt. Så blev jag så jävla stressad. Så jag bara, fuck tänkte jag. Och sen så bara rullade jag fram långsamt i stagen. Och sen så körde jag i transbrake då. Sen stack jag iväg. Så kollade jag på hastighetsmätaren. Då låg jag på typ 148 eller någonting. Och så gasade jag till igen. Så bara pang upp till 168. Stod det på där. Sen så bara helvete. Så bara satt och slog i ratten. För då hade jag ju kört ut mig trodde jag. Så jag var asförbannad hela vägen hit. Sen så jag Micke var där och han bara... Jag bara nej, fuck det här tänkte jag. Och sen så... För jag trodde jag var helt säker på att jag hade kört alldeles för snabbt då. För när jag kollade ner där borta då. När jag körde så kollade jag ner så bara lös knappen på grönt. Och då är det att jag har stora mappen. Nej. Jag kör ju på lilla. Så du råkar köra på fel va? Ja, det är därför det... Jag var så distraherad i början. Ja. Men så kommer Micke och bara, fan det där gick riktigt bra. Jag bara, nej jag kör alldeles för snabbt. Han bara, nej. Och så körde jag 158 km/h och 6,70. 6,7 ja. 6,7, så det är nytt personligt rekord. Och 6,7, det är fan snabbt för att vara en gasbil tycker Så jag. det var bara en repa idag också. Ja. Men hastighetsspärren funkar ju inte i sprutet. För den ska klippa på 150 och nu var vi uppe på 158 då. Och jag var uppe på 168. Men då måste det vara ett efter mål. Men då Så- vi ska labba lite med det där Vi som måste, han rekommenderar. ja, nu är den väl spärrad på lådan tror jag, men man kan spärra den på spjället med. För han här bakom, han sa att de hade, om det var de som hade spärrat i lådan och det funkar inte, så de gjorde på spjället. Så vi får kolla på det och se så att det verkligen funkar. Det är 2 banor kvar. Nu är det ju jättetråkigt om man Och kör ut hoppas sig. på lite varmare väder. Ja, fan, det är ju... Det är svinkallt. Och ändå har de kortbyxorna med. Vi är inte klädda för det här vädret. Nej. Men nu är det ju transport
Idag är det ju Sundsvall tisdag, så imorgon är det ju fritt i transportdag liksom. Vi ska ju ta oss ner till Tierp, så det är inte körning förrän på torsdag nu. Då så kan vi labba lite och kolla över bakvagnen lite. Ja, så vi ska väl, planen är väl att vi ska få checkpoint om en timme, så ska vi vara redo då. Ser vi vad de är och så tänker väl vi att vi ska kanske lägga oss på hotell i natt och sova och ha det lite gött. Ja. Bada lite hade varit gött. Vi återkommer när vi har fått checkpointsen eller när vi är på rull, så ser vi vad vi är. Erik körde med 6-9. Så det är också personbästa fan. Men det här var en bra bana. Ja, det var bra bett här. Det känns som att alla säger att det här är... Ja, men det är nog den bästa den här veckan med bäst grepp. Jag tror med. De snackar om Tierp, men många har sagt att de tror att den här är bättre. För de har kört dragracing nu i helgen som var. En 3-dagars. Och sen igår preppade de också, så det är ju riktigt mycket gummi som ligger där. Och då känner man ju typ, nu hänger regnet i luften. Ja. Så vad har vi kört? Packa ihop nu. Ja, 4 runder på 3 banor. Vi kör en om dagen. Mantorp körde vi 2 då. Ja, men det är så jävla... Första rundan har ju gått så jävla bra, så jag ser ingen anledning till att köra något mer. Nej, och inte när jag är så liksom... En chans. Ja, jag får ju verkligen inte köra ut mig, så då är det bättre att bara safea. Och vi vill ha en hel bil också. Men jag är sjukt impad över bilen. Alltså, vad är det vi har gjort? Vi har stängt på slicks, monterat mindre bromsar. Vi har inte ens gjort en hjulinställning på den eller någonting. Så jag vill testa, sen när det här evenemanget är slut, vill jag testa en tune-dag och bara malla fullt och se om man kan komma ner på typ en 6-3 borde inte vara problem alltså. Nej, exakt, ja. Ja, på lilla mappen är det 6,50 på 1 bar och på stor är det 8,50 på 2 bar. Men jag hann inte transbreaka upp den fullt heller. För de jag möter, de sticker ju direkt typ. Så jag kanske lämnade starten med en 5 i laddtryck kanske skulle jag tippa på. Max. Ja. Oj. Så du vill egentligen möta en som inte kör lika snabbt? En som kan ladda upp En som måste stå och ladda lite. Men då får ni ju nästan stå bredvid varandra, du och Erik. Ja, men det är svårt med ifall det händer någonting, så kommer ju... Men vi får hålla lite koll på vilka bilar man ställer upp. Det är ingen idé att ställa upp sig mot något sådär liksom, som står nu. För det är ju 4 sekunders bilar. Så man får hålla lite koll när vi köar, men egentligen är det skitsamma. Jag mötte någon första på Mantorp, han gick väl på typ 4 också. Men så länge jag lämnar startlinjen innan de andra går i mål. Men ja, vi ser. Så nu är det lite transportsträckor och sen är det... Tierp. Men vi återkommer vid checkpoints. Yes. Bollnäs här, vet du vad? Biltema. Klockan är 11. Och vi har... vi ska ta bort den. Vi har 1 timme och 6 minuter till nästa stopp. Eller nej, 1,5 timme dit. Det är typ 11 mil. Så vi tänker väl att vi kör det med och sen ser vi. Det är ju transportdag imorgon, men vi vill väl beta av så mycket som möjligt idag. Det är kul med lite kvällskörning förvisso. Ja, där uppe nu. Transportsträckan är väl ganska odramatiska för många, men det känns ändå dumt att skjuta på en transportsträcka. Det är ändå 35 mil vi ska åka. Så vi tänker att vi blåser av så mycket som möjligt ikväll och sen så när vi är trötta så hittar vi något bra ställe och så sover vi i vagnen bara. Så har vi hela dagen fri imorgon. Så mot nästa checkpoint. Japp, mycket bra. Det blir varmare. Du känner det? Det blir bättre. Så det är ingen nippelstånd idag? Nej, inte än. Jaha. Ja, tankning igen. Fan vad mycket ni tankar. Nej, det känns löst och det måste alltid vara 40 liter. Nej, men det är bra. Japp. Man har ju byggt om pumparna lite så att de sitter mycket högre upp än original. Då vill man alltid ha lite så man vill inte suga från botten igen. Just det. Och vad kommer vi fram till nu då att vi ska göra? Ja, vad kommer vi fram till? Vi ska åka vidare. Nu är det dags. Ja, vi hörs. Hej.
Nej, men vi åker vidare och så får vi leta en ståplats. Hur många dunkar är 5 hål kvar nu om vi behöver tanka? Ja, men det finns, vad fan har vi kört nu? 40, det finns 40 liter kvar. Ja, det är bra. Så den ska nog vara lugnt. Det går egentligen bara att ställa sig här. Ja, men det sa vi med. Bakom lastbilen. Men kommer vi inte in på gruset? Jo, om man åker längst ner. Vi gör det alltså. Det är inget att fundera på. För här kan man ha elverket igång nu. Ja, och sen kommer vi ut imorgon och så är fälgarna stulna och allting och så ska vi börja med det. Vad fan, du skiter då? Vart ska mycket skita då? Ja, men det vi stod... Ja, jag måste bara hålla en sten så här. Jag skulle med behöva göra det alltså. Nej, det är bara att sätta sig. Det är ju något sånt. Nej, jag är faktiskt inte skitnödig. Är du inte det? Matte, du har varit skitnödig sen vi åkte från Sundsvall till. Nej, fan jag vaknar och skitnödig. Vi får kasta upp Jag hoppar i containern där borta. Skit Jag i den. lånar bilnyckeln och sätter mig i bagageluckan. Jag har tagit med mig på kabeltoalett, jag sa ju det. Så hade du kunnat suttit där bak. Finns det någon toa här i närheten? Nej. Ska jag dra på en sån jävla ståbörn här ute eller? Ja, gör det. Med släpan på. Det är fett. Vad skit jag kommer på. Det hade varit jättekul. Vi vågar ju aldrig. Ska jag göra ett avslut nu då? Jag måste hitta en toa först. Han måste först... Jag måste hitta en toa. 11 minuter till toan. Jo, jag åker dit. Men ni kan stanna och packa upp. Kan jag bara slänga av släpet. Vi kan komma tillbaka sen, jag kan hänga med dig Matte. Ja, det kan det va? Oj, ja, det var ju någon som inte var bajig. Nej. HLS då? Jag har bild här med. Ja, vi har redan gjort det. Checkpoint, 3:e. Vi brände av allting på nu på natten, klockan är 2. Så nu ska vi bara hitta ett ställe att sova och så har vi hela dagen fri imorgon. För det är ju resedag imorgon egentligen. 120 mil typ nu. Så jag tänker att vi avslutar och så ses vi på Tierp på torsdag. Hej då! Och så nu ska du skita. Ja.